Ja, man kan ju undra varför man sysslar med en sån här sak. Det tidiga klosterväsendet och den antika bildningen. Det kan ju låta rätt irrelevant idag. Men för er som var här alldeles nyss och hörde om hur antiken i film, så var det ju några saker som kom fram där. Hur oerhört stor roll vår bild av antiken spelar. Som både negativ och positiv kuliss. Både den klassiska antiken och naturligtvis kristendomens framväxt och dess urtexter. Man kan ju fråga sig, särskilt på en sån här plats, som vad har det här med klosterväsende för relevans? För det, om det är något som bokmässan inte är, så är det ju inte särskilt likt ett kloster. Jag kom in på det här, kan man nog inte säga, vad som såg ut som en slump. Jag hamnade i Egypten för jag ville läsa arabiska och studera förhållandena i Mellanöstern idag. Men så kom jag ut i öknen och mötte munkarna i de egyptiska klostren idag. Och började reflektera över deras liv och deras situation. Och slog helt plötsligt in någonting som jag märkte betydde mycket för folk. Någonstans är det ju så att mitt i det här stimmet så söker människor något annat. Söker något ursprungligt, något äkta. Och öknen blir på något sätt en sinnebild för det här idealiska, orörda, autentiska. Och på det sättet spelar öknen en roll också som symbol i väldigt mycket av vår tankevärld. Och då kommer jag att syssla med ett textmaterial som kallas Ökenfädernas tänkespråk. För mig var det väldigt märkliga texter när jag började arbeta med dem. Men det visade sig ju när de översattes till svenska och norska och danska och finska och vad vet jag de sista decennierna, att det här fanns ett sug efter. Helt plötsligt så hittade man något som förkroppsligade mycket av den här längtan, sökandet. I arabisk och syrisk tradition så kallas de här tänkespråken för munkarnas trädgård. Och lite är det kanske det förlorade paradiset som människan ständigt söker. Det som är fulländat, stilla, utan söndring och splittring och så vidare. Och där har det ju vuxit fram en idealbild av ökenfäderna och därmed av klosterväsendets ursprung, för det började ju i Egypten, som kontrast. Och ju mer jag kommer att syssla med det här, och särskilt i forskningsprogrammet som Riksbanken finansierade, desto mer så började jag inse att här finns ett väldigt problem. Att å ena sidan har vi en idealbild av ökenfäderna som analfabeter, olärda, oberörda, heliga. Å andra sidan har vi en bild av klostrena som förmedlare av bildning. Sen har vi en bild av antiken som någonting som hade alla de här goda idéerna som kristendomen kom och förstörde. Och så har vi kristna som kommer med kristendomen som något nytt i kontrast till antiken. Så här finns en slags problematik. Hur kan de här sakerna vara samtida? Och kan de ha något med varandra att göra? Kyrkofadern Tertullianus sa ju en gång: vad har Aten med Jerusalem, akademin med kyrkan att göra? Och det har på något sätt varit en bild att det här är två väldigt skilda världar. Och ibland får de ju stå för tro och vetenskap. I forskningsprogrammet så kom vi då att undersöka det här närmare. Det kanske är helt fel. Det kanske inte är så att det finns en konflikt. De tidigaste klostren i den egyptiska öknen var kanske skolor. Ökenfädernas undervisning är kanske något som följer det antika bildningsidealet. Det kanske är den antika retoriken som format texterna. Det kanske till och med är så att den här andliga undervisningen bygger på antik filosofi. Och har de här texterna som sprids över hela världen fört arvet vidare, det antika arvet, till de olika kristna kulturerna, latin, syriska, arabiska, etiopiska, armeniska, georgiska och slaviska och så vidare.
Om man börjar med att med kloster så menar vi en plats där det bor åtminstone en munk. Det vill säga i Egypten i den tidigaste traditionen är det ju ofta en cell i öknen. Kanske en mästare och en lärjunge. Vi ska alltså inte genast tänka kloster med murar och hundratals munkar. En munk är den som lever ensam, vare sig det är en man eller en kvinna. Och bildningen, som den var i antiken, är inte en fråga om att inhämta så mycket information som möjligt, utan är en fostran till att bli en god människa. Ja, det här fick vi då jobba med i forskningsprogrammet med huvudsakligen två sidor, arkeologin och texterna. Vad finns det bevarat av de tidigaste egyptiska klostren? Det som är före Benedikt och hela det västliga klosterväsendet. Ja, faktiskt en hel del. Inte några stora byggnader, inte några liksom bevarade komplex. Men däremot små fragment av texter som är oerhört intressanta. För de visar att man skrev av såväl Homeros som bibeltexter. Såväl grekiska dramer som kristna berättelser. Det är en och samma kultur. Skriftlig, retorisk, tankemässig och filosofisk. Och började vi se närmare på handskrifterna, på texterna från den här tiden, så ser vi en stor mängd material som har uppenbara likheter med vishetslitteratur från antiken, såväl grekisk som egyptisk. Och det här var material som tydligen fann en väldigt bra grogrund för att väldigt tidigt översattes samlingarna av tänkespråk, av små anekdoter och berättelser till latin och till syriska, till koptiska och sen vidare till armeniska, georgiska, arabiska, etiopiska, slaviska och från medeltiden till de nya folkspråken. Några av de äldsta texter som överhuvudtaget finns på svenska är översättningar av just det här tidiga klosterväsendets litteratur. Och det som vi också kunde se är att forskare har inte brytt sig om de här texterna för att de har ingen tydlig författare och alla handskrifter skiljer sig åt. Därför att det är brukstexter. Man har, när man har kopierat dem, valt ut det man vill ha så att varje handskrift är olika. Och det blir ett kaos att försöka reda ut. Och därför har forskningen inte brytt sig särskilt mycket om dem. För att kunna hantera det så hade vi ju turen att vi såg att nu utvecklas ju med rask takt digitala verktyg. Alltså användningen av datorkraft i att hantera komplexa samband. De här har varit för komplexa för historiker, filologer, språkforskare, litteraturforskare. Men med hjälp av datorerna så har vi då kunnat föra in otaliga varianter på otaliga språk. Och se på strukturella likheter, likheter när det gäller referenser till platser och personer och så vidare. Och helt plötsligt börjar vi se mönster som tidigare forskning inte någonsin har kunnat ana. Det här är ju inte någonting som man då sitter hemma och gör bara i sitt rum. Det kan man göra om man sysslar med en text som är traderad precis likadan hela tiden och där man är inne i textens värld. Men det här är ju berättelser som är levande och därför är miljöerna viktigare. Att själv se vad som finns, att själv leta efter spåren, att diskutera det med de som lever i traditionen, inte minst munkarna i Egypten och andra delar av Mellanöstern. Och vad har vi då kommit fram till? Och det är ju naturligtvis det kanske intressantaste. Jo, vi har kunnat visa att mot egentligen all tidigare forskning så kan vi inte tala om en konflikt mellan den antika bildningen och den äldsta klostertraditionen. Vi kan inte tala om ökenfäderna eller de första munkarna som några som flyr kulturen och drar ut i öknen som är oberörda av sin samtid. Nej, tvärtom så visar sig att det finns oerhört mycket gemensamt. Och att det finns all anledning att förstå det här mysteriet som det ju faktiskt har varit för forskare. Att det uppstår kloster. Det är ju någonting unikt i den miljön. Och för kristendomen oerhört väsentligt. Utan klosterväsendet så
kan man nog rätt säkert säga att kristendomen hade dött ut för länge sedan. Och detta klosterväsende är i hög grad beroende av denna koppling. Vi kan se hur även antika filosofer betonar vikten av att dra sig undan av stillhet och tystnad. Vi kan se hur själva deras uttryck, deras visdomsord traderas vidare med små förändringar i tänkespråken. Det är alltså en vishet som ligger djupare än 300-talets klosterväsende. Och det som framförallt sker är att man nu drar in de bibliska berättelserna, de bibliska gestalterna, och låter dem färga det som man har ärvt. Sin egen tradition, skulle man kunna säga. Oberoende, vikten av att inte fångas av sina drifter, av pengar, av egendom, betoningen av stillhet, av att vishet kommer genom övning, att öva, repetera visdomsord, att meditera, reflektera över livet, över döden, att bekänna vad man tänker till någon annan eller åtminstone inför sig själv, att lära sig att avstå, att lyda, att människan inte kan leva efter regler utan behöver ha en inneboende känsla för vad som är rätt och fel, det vi kallar dygder, och målet att nå en frihet från att ständigt vara störd av sina tankar, drifter, behov, idéer, önskemål. Så kan man ju fråga sig varför man gör något sånt här. För vem gör man det? Och för oss har det då varit viktigt att se att det finns en återkoppling till de som lever i den traditionen. För att förstå sin egen tradition gör en ju alltid friare i förhållande till andra. Det bästa sättet att, så att säga, motverka fanatism är att undervisa folk i det som är deras egen tradition. Men också naturligtvis i översättningar till svenska för att bidra med någonting till vår reflektion om vad är verklig kunskap. Vad är det viktigt att veta med tanke på allt det här informationsflödet vi har. Men kanske också till skolvärlden. För det är ju skolvärld vi har sysslat med, både i den antika skoltraditionen och klostren. Är det kanske så att vi i vår skolvärld har en del av de problem vi har därför att vi har en syn på kunskap som om det är en fråga om att inhämta så mycket information som möjligt och sedan försöka hantera den på ett sätt som gör att man till slut är vilsen istället för, som i den antika skolan och klostren, fråga sig hur blir jag en människa som kan leva gott med mig själv och med andra? Så till sist vill jag då säga ett tack naturligtvis. Jag har ju inte gjort det här själv, utan det här är medarbetarskaran från diverse håll i världen. Och också naturligtvis till Lunds universitet och till Riksbankens jubileumsfond. Det kostar ju på att göra något sånt här. Vi har hållit på i 7 år och det är ju era pengar, så att säga, skattemedel. Vi har väl gjort av med en drygt 40 miljoner. Ja, en del går ju tillbaka i skatt igen, så att vi har väl inte spenderat alla pengarna. Poängen är ju att det här ska betyda någonting. Och därför vill vi ju gärna naturligtvis få en återkoppling. Vad är det för frågor som vi har i vår tid egentligen? Kring var vi kommer ifrån och vart vi är på väg. Hur vi ska hantera det samhälle vi lever i. Och inte minst på en sån här bokmässa, den oerhörda informationsflödet. Jag hörde ju nu ett föredrag här om hur tiden vi kan ägna åt varje sak blir allt kortare och kortare. Man ser i genomsnitt nu ju bara i 10-15 sekunder på klipp. Man läser inte hela böcker, man bläddrar. Vad blir det av oss med det? Och då kanske en sån här tradition kan ha en betydelse idag också. Det kanske finns ett arv från antiken bevarat i en del av klostertraditionen som är värt att lyfta fram. Tack ska ni ha.